Uppgift nummer 5. Ali växlar 750 kronor till thailändska baht och får 3000. Så alltså 750 kronor motsvarar 3000 THB. Katarina växlar 500. Jag skriver här nere 500 kronor. Vad motsvarar den till THB? Det var en fråga. Hur mycket får hon då? Jag skulle säga så här. Att 750 är samma sak så att säga 250 gånger 3. Okej. Okay. Så jag kan tänka hur mycket kostar som är 250. Hur många baht är det? Så om 750 dividerar med 3. Alltså om vi dividerar den här med 3 så får jag 250. Så om jag dividerar också den med 3 får jag 1000. THB. Det vill säga om det är 500 nu. Det är dubbelt så mycket som 250. Då är det också dubbelt så mycket som 1000. Så jag kan skriva det här 2000. THB. Vill ni komplicera saker och ting så kan ni göra så här också. 750 kronor motsvarar 3000 THB. Det vill säga om ni vill räkna den 750 så får ni en krona motsvarar. Den här är lite svårt att räkna just nu. Men kom ihåg 750 gånger 4 och 150 gånger 2 är 1500. Så det betyder 750 gånger 4 är 3000. Så en krona är 4 THB. Sen räknar ni 500 kronor multiplicerar med 4 så får ni 2000 THB. Det finns olika sätt att räkna det. Men jag tycker att den här är väldigt enkel. Särskilt när ni gör nationalprov. Ni måste vara lite fortare också. Därför att ni ska ge mer tid på de uppgifterna som är lite svårare. Okej? Okay?